ganska svårt att spika och skruva i det om man inte förborrar förstås. Färgen, den är lite brun, gråbrun, och eftersom det är ganska hårt, tungt och slitstarkt så krävs det rejält skarpa verktyg för att bearbeta eken. Någonting som är ganska intressant att veta är att om man utsätter ek för ammoniak så mörknar det rejält mycket. Eken finns här i slöjdsalen som massivt virke och som faner.